I maskens gångar, tarmar och lämningar trivs också de allra minsta nedbrytarna i kedjan. Miljarder mikroskopiskt små bakterier myllrar i varje gram jord, äter, växer, förökar sig, lämnar näringen vidare. I en enorm artrikedom befolkar de jordklotets alla ekosystem. Många av dem anpassade att bryta ner speciella näringsämnen, så oundgängliga för den goda jorden. Nedbrytningen är fullbordad. Komockan har gett många organismer föda och till slut blivit färdig näring för hagens brudbröd, blåklockor, för vildrosor och smörblommor, för åkerns klöver och timotej. Cirkeln är sluten. Frodig klövervall blir smaklig föda till de brokiga kossorna i beteshagen som äter, idisslar och lättar på trycket.